Jag heter Amanda Flack och jag vill påminna dig om att vi måste fortsätta hålla avstånd. 2 meter. Eller 2 mil! Så där tycker jag att ni ska göra saker till med roligt, håll avstånd och håll framförallt ha kul. Jag hoppas att ni får en fortsatt trevlig sommar och för att citera Bert, tack och hej, leverpastej!